Tack, herr ordförande. Frihandel, det är en av hörnpelarna i den inre marknaden. Frihandel leder till ökad handel, fler gränsöverskridande investeringar, stordriftsfördelar och ökad konkurrenskraft för europeiska företag. Något som är oerhört viktigt för den globala konkurrensen när den ökar. Men vår gemensamma framgång är helt beroende av vår egen förmåga att tillsammans undanröja de hinder som finns. Det finns omständigheter som försvårar frihandel, men som inte kan eller ska lösas på politisk väg. Så som det faktum att vi talar olika språk och bejakar delvis olika kulturer. Sådana utmaningar är istället för marknaden självt och skickliga företag att hantera. Däremot kan och ska vi undanröja byråkratiska hinder som försvårar frihandel, såsom den djungel av momsregler som lägger hinder i vägen för gränsöverskridande handel och innebär orimliga ekonomiska bördor på små företag. Ur strikt handelssynpunkt hade det naturligtvis varit bäst om vi hade haft gemensamma momsatser och villkor i hela den inre marknaden. Men det är inte politiskt möjligt. Därför har kommissionen istället lagt fram ett förslag som förenklar för den gränsöverskridande handeln, men samtidigt ger medlemsländerna stor flexibilitet i hur man vill fastställa sina momsatser. Det är i allt väsentligt ett klokt och välbalanserat förslag. I huvudsak så föreslår kommissionen följande principiella förändringar. Dagens djungel av momsregler med individuella undantag för olika medlemsstater, där ett land av historiska skäl kan ha tillåtelse att sänka momsen för en viss produktgrupp medan andra medlemsstater är förbjudna, ersätts av ett ramverk med en standardmoms på minst 15 och högst 25%. Två reducerade momsatser på mellan 5 och 15% och en momsats på under 5%. Därtill införs möjligheten för medlemsstaterna att tillåta avdragsrätt för ingående moms även på produkter och tjänster som inte är belagda med moms i nästa led. Istället för att kommissionen beslutar vilka produkter som får ha reducerad moms föreslås en begränsningslista med undantag som inte får ha reducerad moms, till exempel vapen, tobak och alkohol. Ett exempel som jag specifikt nämner i mitt yttrande är det ologiska och orimliga faktum att reducerad moms kan appliceras idag på fysiska tidningar och böcker, men inte på elektroniska. Här har glädjande nog finansministrarna i förra veckan gått i förväg och enats om att avskaffa denna begränsning som hämmar den tekniska utvecklingen och begränsar det demokratiska samtalet. För att minska risken för snedvriden konkurrens vid gränsöverskridande handel föreslår kommissionen också att man betalar moms enligt destinationsprincipen, det vill säga i köparens land. Detta är särskilt viktigt vid internethandel så att företagen konkurrerar på lika villkor och etableringar görs utifrån ett strikt företagsekonomiskt perspektiv och inte baserat på vad momsen är lägst för just deras produkter. Men för att underlätta för företag att applicera rätt moms har jag föreslagit att EU ska tillhandahålla en lättillgänglig, uppdaterad databas där alla medlemsstaters gällande momsatser återfinns. Av samma skäl så föreslås att varje medlemsstat ska upprätthålla en genomsnittlig moms på minst 12%. Jag har noterat att ECR motsätter sig detta. Personligen är jag en varm förespråkare för låga skatter, men det är också viktigt att konkurrensen sker på jämlika villkor och att enskilda medlemsstater därför inte avviker allt för mycket. Därför rekommenderar jag avslag på deras ändringsförslag. Avslutningsvis så föreslår kommissionen administrativa förenklingar som ska minska kostnaden för momshantering för små företag med upp till 18%. Det är vällovligt och något som mitt yttrande bejakar fullt ut. Jag vill passa på att tacka min expert här, Johanna Svedberg från Svalnes skatt och transaktion i Sverige, som har gett mig ovärderlig hjälp med att ta fram detta yttrande. Och eftersom det, precis som ordförande nämnde, är mitt sista sammanträde med regionkommittén efter drygt 11 år,
så vill jag också passa på att tacka alla goda kollegor för ett gott samarbete genom åren, liksom medarbetarna på administrationen respektive EPPs kansli för allt det stöd som jag har fått under de här åren. Det har varit en ära att få företräda invånarna i min region, för vilket jag är mycket tacksam. Jag önskar alla lycka till i det fortsatta viktiga arbete ni har med att fortsätta utveckla unionen och föra människor närmare varandra. Tack ska ni ha.